Så för några dagar sedan la jag ut på Instagram att jag och min sambo Matilda skulle bygga om min skåpbuss till en campervan. Och jag fick bra respons, så att jag gjorde en liten snabb video på det här om dagen. Och nu tänker jag att vi fortsätter den här lilla serien med att bygga om bussen till en campervan. Fullt ös, och egentligen jag tänkte jag skulle gå igenom det som är gjort hittills för er som inte har kollat tidigare. Och såklart har jag börjat med att planera det mesta, hur det skulle se ut. Fått lite inspo ifrån diverse sociala medier och andra som har byggt om. Och sen så har vi börjat med att isolera väggarna. Jag har isolerat båda sidorna med plattor ifrån jackon och även med fogskum Winter runt omkring. Jag ska isolera dörrarna, har inte gjort det än, men kommer att göra det. Och taket kommer vi tyvärr inte att isolera, för det bygger för mycket. Med de här plattorna så bygger det ungefär en decimeter, och det har vi inte riktigt råd med i och med att det redan är tight om plats. Så att taket kommer jag skita i, kommer bara sätta dämpmatta där för att det inte ska bli lika bullrigt, speciellt om det regnar. Sen har jag dragit elen framifrån batteriet bak till förbrukarcentralen, om man kan säga så. Stora dragningen är i stort sett klar. Och egentligen nu så väntar jag på lampor, SIG-uttag, USB-uttag och de prylarna. Så att när de kommer så kan jag koppla in det. Och då är det bara att sticka in det i säkringsdosan, vilket är smidigt. Vi har klätt den ena väggen med högtalartyg som vi kommer att ligga och sova emot. Och bakom mig så håller Matilda på och greja med sängen som vi har byggt ihop. Det blir en våningssäng för att spara plats. Alternativet stod egentligen mellan att ha en stor dubbelsäng som de flesta campervanerna har, eller en våningssäng som jag har byggt nu där man sover en uppe och en nere, så kommer den liksom att täcka halva bilen istället för en stor säng som täcker hela bilen. Så den håller de på att greja med nu, och det var lite svårt att komma fram till hur jag egentligen ville ha det i och med att bilen är så liten, och de flesta som bygger om har en större bil, typ en boxer, sprinter eller någonting större. Då är valet ganska självklart att man kör en dubbelsäng. Därför valde jag, i och med att jag vill ha med min cykel, att bygga en våningssäng, och förhoppningsvis kommer vi att ha plats för en cykel. Så egentligen så har vi ju inte gjort så mycket, känns det som, fast vi har ändå tagit sjukt mycket tid. Alltså bara dra elen har ju tagit, jag vet inte hur många timmar som helst, säkert 6-7 timmar, 8 timmar kanske. Plocka fram grejer, kapa och lite sådär, i och med att man inte riktigt vet hur man vill ha det. Jag tänkte jag skulle visa er hur det blev nu, och sen ska vi fortsätta med lite små grejer runt omkring elen återigen idag. Tills Matilda har slipat klart sängen och målat den, för då ska vi slänga in den i bussen också. Så som sagt, strömmen har kommit upp. Det har hänt lite sen senast. Jag har fått upp 2 stycken säkringsboxar. Jag har kopplat in CTEC-laddaren som sitter i just nu och laddar batteriet här i bak. Jag har kopplat ihop alla switches. Jag har kopplat ihop skiljereläet så att man inte drar ur batteriet som är i fram, som bilen startar på, utan att man bara använder det här, och när det börjar bli tomt så kommer den inte dra dig fram, vilket är bra. Satt in 3 stycken brytare, en för att strypa eller stänga av strömmen som kommer framifrån, ifrån batteriet fram. En för att stänga av strömmen som kommer ifrån det här batteriet, och sen en mittenbrytare som egentligen är bara till laddaren. Där man kan välja om man vill ladda batteriet i fram eller batteriet i bak eller båda två samtidigt. Säkringar har jag satt upp. ANL-säkringar och även 2 stycken skåp här. Och de här 2 säkringsboxarna, den ena går till, jag ska öppna den och se. Den har jag alltså kopplat in strömmen ifrån batteriet i fram så att det går igenom en säkring här. Även kopplat in CTEC-laddaren så att den går igenom en säkring här innan den laddar batteriet. Och sist men inte minst så har jag kopplat ifrån en säkring till den här dosan till den här dosan, vilket jag kommer koppla in alla förbrukningsgrejer på, så som lampor, SIG-uttag och så vidare. Och det här är ju för att skilja de här åt lite enklare. Ja, bara för att det är 6 platser i varje. Det ska på lite mer grejer på den här så att den kommer snart att bli full. Därför har jag gjort på det här sättet så att jag vet att den här dosan går bara till förbrukningsgrejerna helt enkelt. Och sen är det väl egentligen klart här, tror jag. Jag ska sätta upp lite snyggare här kablarna så att det inte ser så här, jag vet inte, rörigt ut.
Grattis! Städar du eller? Fuck, det regnar också. Det är bra. Det är fint. Vad gör du för något då? Städar. Torkar av lite. Ja, det var ju görskötig. Nu öser det ner här. Men vi har ju kommit rätt långt idag. Vad har vi gjort egentligen? Jag har målat. Du har ju grejat färdigt till sista med elen. Mm. Och sen har ju... Jag har ju typ installerat sängen. Den är inte riktigt färdig, men... Som jag sa kommer det bli en dubbelsäng där en person kommer sova här och en person där. Och det som är kvar är att såga dit, sätta plankor här. Jag kör med billig ytterpanel, det är bra. Och slipa det och måla. Så att bara mäta ut här, såga och sen lägga på madrasserna. Skära in dem i rätt längd och rätt bredd så att allting blir custom fitted. Så tror jag nog att det ska gå ganska så bra att sova här. Vi ska kolla hur bred sängen är. Runt... Oj jävlar vad snett det blev. Runt 70 cm bredd kommer man kunna sova på. Som jag tror kommer att faktiskt funka rätt så bra. Det är ganska minimalistiskt tight boende. Men det är ju det som är tanken lite också när man har en sån här liten bil. Där det inte är oändligt plats. Det blir allt för den här dagen. Vi fortsätter en annan dag. I och med att det regnar och klockan är på sent. Klockan är 9:30 på kvällen. Att vi får ge oss för idag så ses vi nästa dag. The next day. Ny dag, nya möjligheter. Idag ska vi montera på den här takluckan från Fjamma. Det här är för att få bättre ventilation, eller för att få ventilation. Lite pilligt för att man har bara en chans när man borrar. Gör man fel, eller när man skär ut taket, gör man fel så är man ju i stort sett körd. Så att vi får vara väldigt noggranna. Vi har en manual som jag har kikat lite i. Så förhoppningsvis kommer vi göra rätt. Vi kör på. Då är vi färdiga med takluckan. Har tätat med butyltätningsmassa. Och det blev faktiskt sjukt bra. Det var ett litet pirrigt moment. Och göra det här i och med att man bara har one chance. Men jag blir ändå ganska nöjd. Ni ska få se resultatet här nu. Så är det luckan och här ser ni fogen. Ja, jag tror inte att det blir så mycket bättre än så här. Svårt att få det helt... Perfekt. Så det får duga för takluckan. Nu ska vi fixa på insidan och sen får vi se om vi hinner så mycket mer. För klockan börjar bli ganska mycket nu också. Klockan är 9. Här blev det på insidan. Går och målar det här vitt så tror jag att det kommer bli ytterligare lite snyggare. Och så kan man skruva på den här. Det öppnar och stänger sig luckan. Härifrån ser man lite bättre hur det ser ut. Men som sagt, hade vi haft ett innertak också så hade ju den här plast... biten kommit över taket. Så då hade det blivit mycket snyggare. Men eftersom vi inte har något innertak nu så blir det som det blir. Det är bara en träram och så kommer den här rätt på. Men ja, går det här då? Mäter så vi ska skära ut madrassen här. Just det. Så jag börjar måla så skär sen så får vi se om det passar. Ja, det blir säkert bra. Eller? Jag tror det. Det får bli allt för den här videon tror jag. Vi har ändå hunnit med en hel del idag. Vi har dratt på takluckan på bilen. Vi har fixat en av madrasserna. Jag har grät lite med elen. Och sen har vi kapat till alla plankor till sängen. Totalt 15 stycken ish. Så att det som ska göras nästa steg är att slipa de här så att de inte blir så vassa.
och sen måla dem. Och sen är det bara dra dit dem, stänga dit madrasserna, så är i stort sett sängen klar. Så att det ser faktiskt riktigt lovande ut. Det börjar hända saker nu, vilket är kul. Vi är riktigt taggade på att åka ut och kampa och ha det gött, bo i våran buss. Så gå och kolla vad Matilda gör det sista här bara. Går det? Det är svårt att mäta. Här ska ju madrassen gå. Mm. Ifall det är den här, så ska du gå in i alla de här och ändå gå in hela vägen in där. Förstår du? Ja, precis. Här ska gå efter golvet, ser du det? Mm. Det är bättre. Det är du som ska sova där sen. Ja, jag tar den sängen som är skönast. Nej, jag tänker inte. Ja. Kan du inte avsluta videon där, Matilda? Jag vet inte vad man säger. Ja, men säg bara att det här var allt för den här gången. Vi ses i nästa video. Prenumerera, gilla, ha det gött, hej. 3, 2, 1. Det här var allt. Det här var allt vi hade att bjuda på idag. Om ni tyckte att det här var bra och vill se fortsättningen på detta bygge, så lämna en tumme upp och prenumerera, så kommer ni få se slutresultatet och förhoppningsvis när vi utåker.